Vi är nu vid Sveriges största sjö, Vänern. Här möts man av en obruten horisont. Vattenmassan är enorm och tar upp en yta som är mer än 4 gånger så stor som Öland. Man skulle få plats med nästan 800 000 fotbollsplaner här. Och det finns över 22 000 öar och skär. När inlandsisen drog sig undan från Sveriges yta satt det som idag är Vänern ihop med havet. Allt eftersom åren gick höjdes landet när det enorma trycket från inlandsisen försvann. Området som idag är Vänern snörptes av från havet och bildade en sjö. Över årtusenden har Vänerns miljö skänkt liv åt organismer ovan och under vattenytan. I svackorna på de kala klipporna bildas små ansamlingar av vatten som kallas för hällkar. Här kan man finna ryggsimmaren som dödar sina byten med ett giftigt stick. Alla dessa kala klippor och skär är viktiga häckningsmiljöer för fåglar, såsom fiskmåsar, tärnor och gäss. Den största fågeln vid denna sjö, och faktiskt i hela Sverige, är havsörnen. Med vingspann på upp till 2,5 meter är de här jättarna en imponerande syn. Bona kan väga upp till 1 ton och byggs i stora gamla tallar. Tallarna brukar behöva nå en ålder på över 100 år för att de ska bilda grenverket som orkar bära ett havsörnsbo. På 1800-talet och 1900-talet jagades havsörnen. Och det tog så hårt på örnarna att de år 1910 inte längre häckade vid Vänern. Under mitten av 1900-talet hade havsörnen med andra rovfåglar problem med miljögifter som släpptes ut i naturen. Och även i övriga Sverige höll havsörnen på att dö ut helt. Till slut tog människan sitt förnuft till fånga. Man upphörde med jakten och skärpte så småningom reglerna för miljögifter. Och år 2000 häckade åter den första havsörnen vid Vänern. Nästan 100 år senare. Idag har antalet häckningar mångdubblats och den finns även vid andra värmländska sjöar. En fisk som lever kvar från den tid då havet och Vänern var ett är Vänerlaxen. Vänerns lax är känd över hela Europa på grund av dess stora storlek och då den lever hela sin livscykel i sötvatten. Den leker i Gullspångsälven i Västra Götaland och Klarälven i Värmland. En gång i tiden fanns det stora mängder lax här. Laxen är idag dock hotad då dess lekmiljöer i älvarna har förstörts av flottledsrensning och att den inte kan ta sig förbi vattenkraftverken. Och idag överlever den tack vare mänskliga stödinsatser. Förutom laxen finns det 37 andra fiskarter här som simmar runt i Vänerns enorma massa. I solnedgången sjuder strandkanten av liv.